Mattias Jonsson till studion. Hur nöjd är du med upplevelsen här i Rio? Jag är jättenöjd. Framförallt tävlingarna som har varit. Glad, Monis lyckas när det gäller, om man säger. Gjorde en ny personligt rekord i längden. Gjorde även bra lopp i 100 meter. Jag är jättenöjd. Ta med mig det här. Och sen ut till matsalen och se alla tävlande. Det är väldigt kul att se. Så. Hur tycker du stämningen har varit i den paralympiska byn där ni har bott? Den har varit väldigt kul. Jag har sett många länder som har firat sina egna, hur de har firat också. Vissa spelar hög musik, vissa dricker säkert champagne och sånt där. Men det har varit kul att se alla motståndarna. Och du har även med dig din brorsa som också tävlar, Per. Hur är det att liksom resa på sådana här event med familjemedlem? Det är riktigt kul faktiskt. Det var faktiskt lite extra kul den här gången också. Det har ju varit kul alla andra resor som VM och EM och sånt där och läger och sånt. Men jag tyckte det var extra kul här faktiskt. Vad var det som var extra kul? Ja, att man var lugn och vi kunde ha kul ännu mer tillsammans. Annars känner man, tycker jag för min del, då, för mig, jag vet inte hur han har känt det, men jag har känt att det är lite väl, jag börjar bli lite gnist och tajt där emellan, men nu känner jag släpp loss, som man säger. Så det var skönt till längden och samma dag när vi ska tävla. Det var inte den där tajta, vi släppte loss, hade kul och det är roligt att brorsan med sig. Hur är relationen er emellan om man sitter i träning och tävling och sådär? Hur mycket tävling är det mellan er två? Det är väldigt mycket. En av oss vill ju självklart vara bäst i familjen, det kommer ju alltid vara så. Men när vi inte tävlar, då är vi syskon. Då lägger vi bara ner just den dagen när vi har tävlat. Grattis, du vann, eller till varandra. När vi just tävlar, då ser vi inte oss som bröder längre. Fast vi är det. Då är vi en del av våra konkurrenter. Som brorsan har sagt till mig, alltså, vi är ju en av de 10 konkurrenterna som finns där i de bästa längdhopparna. Man får ju räkna, han är ju en stor konkurrent till mig med. Ni lever ju båda med en funktionsnedsättning. Hur har det varit att växa upp tillsammans på det sättet? Har det hjälpt på något sätt? Ja, det har väl hjälpt. Man har ju lärt sig. Alltså, Per, han har ju levt några år mer än vad jag har. Så han har ju upplevt det lite mer och lärt sig hur man ska tänka på. Så har man ju gjort lite mer liknande till han. Efter han för vi... göra typ vad som fungerar bäst för mig. Man får ju självklart prova sig själv med, men det är nyttigt att ha någon som också har en synskada som är lika bra, lika dålig syn då. Du har ju hållit på med friidrott under majoriteten av ditt liv så att säga. Ja. Varför blev det just friidrott och längdhopp och kortdistanslöpning? Ja, det var en bra fråga. Nej, men det var väl att min mamma faktiskt... När hon fick veta att jag såg dåligt, för Per sysslade ju med fotboll mycket och hon visste inte hur länge den skulle hålla då. Men då tänkte hon redan då på mig att jag skulle hitta någon sport som är lite mer individuellt då. Inte så här lag, om man säger, det går ju lagsport då, men då får du något som passar väldigt bra till synen. Om man säger fotbollen, man måste ju se en viss grad där med. Nu när man står på ena sidan fotbollsplan och titta, man kanske ser någonting som springer, men jag ser inte bollen längre. Och när den är där borta, då får han komma typ 10-15 meter fram. Men jag blev friidrott då. Jag har ju höll på med fotboll när jag tror jag var 16 eller 15 där. Sen känner jag att jag får bli friidrott, för det är nog den som kommer att gå bäst på. När uppfattade du att du hade en viss talang? Jag vet inte, när jag var yngre, om man säger, jag började med friidrott när jag var 6 år tror jag. Så då tävlar man ju mot de som var typ 10,
var 10 år och sen då visslade man ju inte. Man förlorade hela tiden eller man kom mitten. Man vann inte så ofta. Och sen det var väl en nyttig lärdom där med att man fortsatte. Man brann för det. Jag har ju alltid tyckt om längdhopp. Kula sysslar jag med mycket. 100 meter, 60 meter heter det då. Kasta boll och hoppa höjd ibland. Men det var nog mest längd och kula då i början. Men sen började jag utveckla på 100. Och det blev roligare. Självförtroende steg. Ja, till slut slog man ju de som har slagit den. Då växer också. Men känner du nu att längdhopp är din starkaste gren? Ja, det har jag nog känt ganska länge. Jag fick en genombrott där när jag var 15 år. Jag ökade en meter så plötsligt var jag toppbäst i Sverige i P15. Så det var väl där jag såg. Det var större konkurrens på 100, men jag körde ju även det med för en träning för att bli snabb. Det var egentligen längd av 200 jag tycker är roligast. Men 100 meter det är också kul, men jag tränar mer där för att bli snabb oftast. För jag är mer uthålligare. Vad har friidrotten betytt för dig? Det har betytt väldigt mycket. Jag tror om jag inte hade haft friidrott hade jag inte varit den här glada killen, om man säger. Jag är väldigt glad av mig. Ser mycket positivt. Kan slinka ut roliga kommentarer ibland. Som jag har hört här uppe i Paralympics nu. Det är roligt. Det är som glädje. Man träffar nya vänner. Man lär känna konkurrenter. Ja, man får så mycket socialt också. Inte bara det sportliga delen, det är mycket socialt. Och det är det jag är också, en väldigt social person av mig. Kan man säga lite att du är den paralympiska truppens clown? Ja, kanske, jag vet inte. Jag har sagt att jag är en pajas, men vissa säger nej, du är ingen pajas, du är en glädjespridare. Pajas låter så negativt. Ja, jag vet. Nej, men jag är glad alltså. Efter jag många reagerar just om pizza och kolamannen, och den är ju väldigt, det tog inte jag som en stor grej. Jag bara, ja, men jag tyckte jag förtjänade det, sen bara växte det tydligen, och efter det tydligen blev jag väl paraclownen eller glädjespridaren på det sättet, för många tyckte om det. Ja, vi funderade lite på om vi skulle bjuda dig på pizza och kolla här idag, men det kanske är lite tidigt för det. Ja, jag har faktiskt tagit några häromdagen också, så det har blivit det, men ja, jag är lite besviken inte kom. Nej, jag ska bara. Vi får fixa det nästa gång. Ja, precis. Tack så jättemycket, Tobias. Tack.